börjar tröttna lite på Stefan nu. Jag vill ha lite annat socialt umgänge nu. Men vad? Jag är så trött på vissa metoderna. Nej, aldrig. Titta. Titta, kolla här. Nej, jo, aldrig. Jag är bäst. Jag kan bäst. Fast jag vann ju. Men vi gjorde bra pilbågar. Det är inte med saken jag vann ju. Du, bullshit. Störst, bästa, vackrast. Nej, det är du inte. Tyvärr. Du.